Hallå, hallå! Det känns här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Oj, oj, oj. Det är ett citat man sagt många gånger och det är kul att få säga det ännu en gång. Välkomna tillbaka till Lekani i förra avsnittet. Eller i förrförra. I förrförra avsnittet måste det ha varit. Förra avsnittet var det med Andrew, va? I förrförra avsnittet så grävde vi ner i X-Mines. Till den nya Deep Slaten här, va? Och ja, alltså vi har ju ändå kommit en bit. Det tar ju mycket längre tid att gräva Deep Slate än vanlig scen. Alltså, hade detta varit förra X-Mines så hade det varit brrrrt, och så hade man varit borta där. Men nu är det duck, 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 duck. Ja, det är... Men det är fan värt det, för kolla här. De här blocken är så jävla... Vänta, va? Hur gör... Är det... Oh, jag gräver ju för fan vanlig Deep Slate. vanlig Deep Slate suger. Det ska vi inte ha. Då har jag grävt ett helt inventory med vanlig jävla skitslate. Vi gör så här. Vi sätter en sån där, för den ska väl ändå vara där. Hej då, jävla mjöldir. Vi tar en anchor istället som är... Och här! Och kolla det här. Där nere är vatten. Så om jag nu har ett inventory här, istället för att lägga det i shulker boxes som är ett helvete att hålla på med sortering och så. I alla fall här. För vi, alltså man kan ju ha så här riktigt fancy shulker sortering, men det har vi inte. Utan det är bara att dumpa av i en dropper. Men här i alla fall. Hopper menar. Om jag slänger ner allt jag inte vill ha på mig just nu, vilket är allt. Och så går jag tillbaka och minar, säger vi. Men det gör jag inte nu, för jag ska ju demonstrera vad som händer här. Då rinner det hela vägen hit. Där det borde komma snart. Där, ja. Åker ner i hoppers ni ser där. Så det är ganska många hoppers då för att kunna fånga upp ett helt inventory utan att det blir tomt, eller liksom utan att det blir fullt så att items ligger och despawnar efter 5 minuter. Deep Slate är ju helt värdelös att mina, man kan inte göra ett piss med det. Så därför prioriterar vi Cobble Deep Slate här. Så all Cobble Deep Slate sorteras ner här och läggs i kistrummet, och resten går bara bort i ett rör bort till mitt kissrum här. Jag inser också att jag har varken texture pack eller shaders pack på. Så där. Så allting hamnar här då, som inte är cobble deep slate. Och nu ser det rimligt ut. Men här är det intressanta, va? De här bricksen ser precis ut som våra cobbles då, men de här är ju faktiskt sådana här. Så folk kan komma in på Lekani utan vårt Lekani texture pack och tycka att, alltså, hade den här byggnaden varit gjord i Cobble Deep Slate hade den sett exakt likadan ut nu. Men den hade också sett snygg ut för folk som inte har Lekani texture pack. Så jag vet till exempel 90GQ som hade ungefär samma färg på Cobble Wayback har ju nu byggt om hela Nerethia-muren till Deep Slate för att den ska se ut som den ska se ut. Vilket är ganska sjukt. Jag skulle liksom bara fega ur av tanken på att bygga om en sån här till Deep Slate. Och då om man tänker på till exempel döpta och odöpta fortet. Nej tack. Men nu har vi ju faktiskt riktiga cobblestonar, snygga cobblestonar. Så jag tänkte att vad kan man göra med sån här sten? Och en sak jag tyckte hade varit ganska coolt, som jag tror att sån här sten hade passat bra till, är en majatempel. Så
Jag har byggt ett annat Maya-tempel på Lekani way back. Enzedar kallar jag det. Men det finns typ ett problem med Enzedar. Dels är det långt bort så ingen ser det, men det är inte det problemet jag tänker på. Det problemet jag tänker på är att trappan går upp med samma böjning som själva pyramidklossarna. Vilket verkar rimligt. 100% rimligt. Men det är tydligen inte så de riktiga Maya-templen ser ut. I alla fall inte de jag sett. Utan de har att trappan, som i sig är någorlunda brant, men den är inte lika brant som pyramiden. Så man kan tänka sig typ så typ. Nu är ju detta en rejäl överdrift, men den går ut utanför själva pyramiden. Så jag tänkte, jag får ju bygga ett Maya-tempel som faktiskt ser ut. Eller Inka, vad säger jag, Maya? Jag vet inte vilka de är. Inka byggde väl tempel? Maya-tempel, Inka-tempel, jag har ingen aning om detta. Är det kulturell appropriation eller vad fan det heter att veta om sånt? I don't know. Men då är ju problemet att Enzedar ligger så jävla långt bort så ingen någonsin ser det och det finns en djungel i Fabulania. Så jag har faktiskt, ja, den här djungeln är lite artificiell. Som vi ser här till exempel så ska det vara djungel. Det är djungelfärgat gräs. Men den har huggits ner så jag var tvungen att fylla ut den och jag har även huggit ut ett 32x32 område, eller tvättat det från trä typ. Och satt ut en frame för vart vi skulle vilja ha vårt Inka-tempel. Eller Inka-pyramid. Det gjorde jag med en, ni ser ju en timelapse här just nu. Och det gjorde jag häromdagen basically. Och nu är det dags att gå vidare. Så jag tänker att det första att göra är att platta ut landskapet här inne. Och även då extenda ner väggarna med riktig deep slate. Så någonting. Får ju sova här också framöver och jag har... Vad fan? Oj. Jag får springa helt enkelt för jag har absolut inga fyrverkerier kvar. Oj, oj, vad gött det är i Fablania med de här lamporna nu. De tänder ju sig själva på natten. Allihopa. Så det är en hel del redstone under Fablania. Eller liksom inte avancerad redstone, men det är mycket redstone. Så ja, jävlar vad man har lagt tid på att få dem att lysa. Då ska vi se. Här fanns ju ingenting förstås. Här uppe på övervåningen finns lite grejer, men ingenting som faktiskt värnar vad vi ska syssla med nu. De där kan vi faktiskt ta med. Och så kan vi dumpa av jorden. Så, en annan fråga vi kan ställa oss är, vill vi att det ska se ärgat ut? Ska man liksom göra hål i det och att det har trillat ner sten och sånt här? Eller ska det se nybyggt ut? Det kan ju vara ganska snyggt att få det att se ärgat ut. Men också mycket svårare att bygga. Så jag tror ju så här, att man bygger det oärgat. Hallå, mitt tangentbord håller på att knullas. Man bygger det oärgat och så sen om man vill ärga det så griefar man i efterhand helt enkelt. Det känns som en naturlig... Alltså det blir nog lättare till och med att griefa i efterhand än att bygga det rätt till att börja med. Eller bygga det fel till att börja med.
Beroende på hur man vill se det. Det här var ju inte rätt. Det är ju inte polerade här. Det finns så mycket olika deepslates också. Så vi kan ju ha typ deepslates tiles på vissa ställen och så här. Det är klart vi ska ha deepslate tiles. Så om vi typ har... Vänta, kan man göra deepslate tile trappor? Kan man göra deepslate tile trappor? Vi behöver en trä... Nej, vi behöver faktiskt en crafting bench. Vi behöver en crafting bench. Vadå? Crafting benches växer ju inte på trä. Du får göra din egen. Proved wrong, bitch. Deepslate tile stairs. Oh my god, kolla. Ooh, det här kommer ju se så jävla sexigt ut. Om man... Alltså, det där. Och så typ så här. Jag tror, för att undvika detta att trappan går ner på samma brant som vad ska man säga, kalla dem, segmenten, våningarna, så gör vi våningarna typ, för varje 5 block de går upp så går de in 4 block. Så att de blir brantare än vad de, så brantare än 45 grader helt enkelt, för det är svårare att göra trappor svagare än 45 grader än vad det är att göra den här brantare än 45 grader. Så om man ska säga, här är ju rimligt att kalla marken då. Så 1, 2, 3, 4, 5. Det matchar med dem. Så man ska säga att det är toppen. Så kanske vi ska ha något sånt här. Kanske det blir snyggare. Och då ska den gå in 4 block innan nästa kommer. Så jag kan komma upp här. 1, 2, 3, 4. Det blir 1, 2, 3, 4. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5. Så sen 1, 2, 3, 4. Det ska naturligtvis vara dit. Och sen 1, 2, 3, 4. Ja men exakt. Så dit går den helt enkelt. Okej. Vi ska fundera här på hur vi vill designa också. Vi vill inte ha helt blankt liksom. Det är ju tråkigt. Om vi gör lite såna här trappor också. Så där typ. Så kan man ha kanske en, två, tre. En, två, tre, fyra, fem. 6, 7. Om vi här har en till, eller här då, har en till sån där trappslingra. En, två, tre, fyra, fem, sex. Jag vet inte om det make sense, men man skulle kunna ha en... Ja, förstås. Det make ju förstås inte sense, för man kan se igenom. Vi skiter i den. och så bygger vi bara med the bricks. Fast så då. Kanske att man kan ha såna hela vägen ner. Är det bättre? Det ser ganska coolt ut va?
Så då ska vi egentligen överallt ha 2, 3, 4. Nej, bara 3 då i början. Och det börjar bli natt igen. Så vi drar och sover. Här kan vi dra och sova. Det är ändå jag som byggt det här huset. Det är allmän property snarare, men skitsamma. Jag sover vart fan jag vill. Okej, så där ska vi ha en till. Och detta gör att vi har 1, 2, 3, 4, 5 på den här sidan. Så om vi börjar med att fortsätta på den här sidan. 1, 2, 3, 4, 5. Och så kanske en till. 1, 2, 3, 4 kan man ju tänka sig då att trappan kommer vara. Och det är lite lite. Men det där är lite mycket. Men jag tror det är bättre att safea åt det hållet. Oj. Det ska bara vara 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En, två, tre. En, två, tre, fyra, fem. En, och så sista. Här spelar det egentligen inte jättestor roll, med tanke på att det är en vägg i vägen. Men jag tycker man ska bygga rätt alltså. Jag tycker man ska bygga rätt och inte snåla. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, ni har ju hört hur jag räknar till 3, men jag vill inte höra varje gång. Kanske. Fel trappa. Den ska det vara en till. Den här nämligen. All right. Så vi ska komma upp här också och bygga upp den här egentligen hela vägen dit. Så pass. Och sen kör vi då en deep slate tile trappa här. Oh, jag trodde jag kunde springa hela vägen. Ja, ah, nu gick det som det gick istället. Okej. Och så bygger vi första lager av tak då. Då är frågan, ska den där typ översättas till taket på något sätt? Jag ska bara täcka det. Jag tror vi bara täcker det tills vidare. Så pass. Och då ska vi egentligen bygga upp nästa våning nu.